Det finns en ängel i vårt kvarter. Jag mötte honom i trapphuset häromdagen. Han var flygande neråt. Men när han fick syn på mig landade han snabbt, fällde ihop vingarna och låtsades vara en kvinna i lång vit klänning. Som vi inte kan flyga med. Som blir som en puckel för oss. Som vi måste smyga med. Vi hade nog kunnat flyga. Om inte alla självutnämnda furirer, poliser, skolmästare. Alla de taktiska, praktiska, nitiska, kritiska, anemiska, akademiska. Felfinnarna med pekpinnarna hade sagt. Du kan väl inte flyga? Håll dig på marken, din envingade jävel. Och drömmer du ens om att våga med ett enda vingeslag pröva din flygförmåga, så tar vi din vinge en dag. Vi går alla omkring med en vinge, en dröm, en längtan, en sång. Tänk om våra vingar finge flyga tillsammans en gång. Så om du ser en vinge flaxa över taken, ska du inte springa hem och bli nervös. Du ska bara stanna och begrunda saken. Och sen tänka, där är en som sluppit lös.